Med många så kan man ju typ uppskatta randomen. Lite, ja. Plus mycket vilka man spelar med. Ja, jo. Det finns väl folk som bara är... Ja, nu låter det så bra heller, men... Jag kunde ha vunnit. Åh, sån shield, go! Don't save me now! Yes, och så äta. Thing is insane. Alltså, alltid tur när det gäller armor och shit. Behöver inte ens äta någonting på den där, för fan. Jo, måste rolla sexa. Mm. Det är ju förstås sant. Det gjorde jag. Yay. Åh, så. Vi fick lite vind under vingarna. Go play with Wolfie. Nej. Bra att du sa det, tack. Jag var nära på att gå dit faktiskt. Jag har ingenting om att hamna där själv. Jag missade en character from any region to play a game of Wizzy What? Ja, istället för att... Man snor saker av en så vinnaren får ett i craft. Okej, det sounds fun. I wonder who she will summon! Jag vet inte, jag tror jag ska rulla min egen die faktiskt. Jag rullar etta. Okej. Okay. I said... du bara upp tärningen, det var inte mitt fel liksom, jag valde inte. Den valde åt mig. Japp. Kommer den etta och så ger vi den. Ja, precis! Där kom ettan! Nu kommer rulla en sexa eller något. Jag sa ju det! Jag sa ju det! Det är helt otroligt! Det här jävla spelet alltså! Ja, okej, han får slå grejer också. What? Får jag? Jag tror jag skulle vinna en... Ja, du får istället för... Du får nej, nej, inte använda fuska items. Ja, men nej, men det kändes inte värt det. Det var bara ett craft ändå och spelade liksom ingen roll. Har du någon aning vilket ett craft är för mig? Ja, jo. Jag var lite generös. Liksom. Jag var lite generös utan att jag ville det. Det kanske var din dice roll där hemma som förespådde hur illa det ja, skulle precis, gå. Ja, precis. Vi har rullat en etta verkligen. Och du reflekterade in-game också. Draw one card. Nu kommer jag få en etta igen. Lose all nej, your craft. Wow, du... Nej, lotteri. Åh, oh, det här kan vara kul. Ännu roligare om man har, vad heter det, Black Cat-spellen eller något sånt också. Man sabbar för den personen som rullar. Oh, det blev natt. Sorry. Åh, oh, yay! Det är bara mig det effekterar. Fem? Fick du fem guld nu, eller? Nej, den som rullar högst vinner. Den som rullar högst vinner, okej. Okay. Rullar. Okej, Dan Fu. Dan Fu? Ja. Här kommer ettan! Nej. Här blir det en re-roll mellan Dan och ja. Jimmy, tror jag. Ja, men det blir. Ett. Med andra ord, han vinner. Fem. Nu rullar Dan. Nu kommer sexan. Nej, okej. Okay. Otroligt, det var inte en etta. Oh, jeez. Jesus, I feel rich! Ja, där kom ettan! I want to cry. Det borde finnas stats, såhär. Hur många av varje man har såhär rullat. Ja, det hade varit intressant. Det hade varit kul. Faktiskt. Nice! Ja, en craft. Tack så mycket. Nice. Nu är det Reaper och Big Bad Wolf. Woof! You let dog sound. Oof. Precis. Det är inte så att vi har sjungit den låten förut med Marvyra. Nah. I have proof! Finns ju med på något sätt. Vad var det vi... Nej, det var när du och Jimmy som spelade Overwatch, ja. Det var Subi som började med det. Han låter så rolig när han sjunger, alltså. Oh my god. Det var helt fantastiskt. Ja. Och så kommer Simon och sjunger. Vill ha dig i mörkret och spela. Ja, just ja.
Och så fortsätter Sudisman och hänger med den. Det är helt fantastiskt. Så kul. Ja, där är han. I can only go one place. Ja, du hade rätt. Du ska rulla detta igen. The pawn shop! We remain here. Sell items. Buy objects. Ja, just det. Man kan sälja saker på den där så hamnar de på det kortet så kan andra komma och köpa dem. Mm. Jag vet inte om jag har någonting att sälja. Ja, du har ju din yxa. Den vill jag ha kvar. Ja, Mason var väl bättre. Så vidare inte vill ha kvar. Jag kan inte använda båda, just det, sant. Nope. Så vidare inte vill ha kvar yxan för att kunna bygga flotte. Bygga flotte? Låter ja, lite. Man kan använda den i skogsområden för att bygga flottar. Bara rulla en sexa och flyga, eller segla. Mm. You may build a raft when you're in the woods or the forests. Delores? Använd vingarna och flyg. Delores, eller? Ja, precis. Tänk om man kunde det liksom. No! God damn it! Hello? Men är det värt det? Nej, jag vet inte om det är det. He's your buddy now. Well, apparently. Ja, plus ett blir det. Jag får plus ett när jag rullar på den här, för jag rullar en femma och den blev en sexa. Det är så det kanske funkar. Ja. Så, mina få tillbaka min fate. Skulle jag också gjort. The big bad wolf saves the day. Woof, woof, woof. Jag är sugen vart Jimmy var. Okej, where do I want to go? Armory could be cool. I could buy a full plate. A full plate? Full plate. Buy a pet. Det vill jag se på en pirage. Kommer med full plate. Hoppar det här med, använder repet över så tappar det vid halvvägs. I can buy horse and cart. Fan. Pay one gold! Ja, man får resa. Precis. Alltså rogue-skildet jag som jag inte vill gå till. Det här var ju svårt, jag vet inte varför det finns pets ner överhuvudtaget. Det finns bra många bra pets. Pets eller kan vara bra mäktiga, men så kan man få otur och få skit. Pets är för jävligt. I den spelen. Får rätt. Som sagt, du får random pets så. Cinch. Ja, plus 30 styrkor. Ja, det var ju inte dåligt. Men om jag blir defeatad så måste enemy dragon. Ja, bara dragons. Ja. Okej. Okay. Ja, och nu träffar du på en. Det är nu du stöter på en roaming dragon in the town. Crafty dragon. Det låter rätt typiskt mig. Ja, men det är roligt, när man kör ninja-klassen så kan man ju dra kort när man hamnar i städer och sånt istället för att rulla på. Nej, jag tänker på demoner. Inte än i alla fall. Här är den där shadowen fortfarande kvar. Ja, tydligen. Eller är det en annan shadow? Nej, ja, jag tror det är samma shadow. Oh, god damn it. Åh! Oh, två bara. Oh, it's a lion! Book of spells! Ooh. Event. Oh my god, det är inte evighetsnatt längre. Yay! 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 Dra i spell. Profeten är ju lite övermäktig. Just för att han kan replacea. Mm. Ja, just det. Typ alla kort som han drar. Ja, just det. Det är fan uppe. Det där är fan aldrig på otur med korten, ja. Profeten behöver verkligen en varulv. Eller två. Oh my Jesus. Ja,
han får ju fullt full komplement, han får ju 3 spells. Mm-hmm. För han har så pass hög craft. Det är bara tur att han inte får replace dem när han använder dem. Mm. Va? Inte ens autokill? Ja, vad är det här? Det är ju ingen utmaning då. Nej, i och för sig. Oj, sorry. Prosit. Ja, precis, precis. Lunar event. Åh oh, nej, blir det natt nu? Ja, nej, okej, det är okej. Ja. Ja, man ska flippa till dag. Vad fan, så stod det mer? Det var någonting mer som hände där. Det var jag som försökte kolla mina spells. Whenever a character is defeated by a creature, the attacks consider a standoff instead. Åh oh, yep. Fan. Så fram tills det blir... Okej, okay, så inga fler events nu. Så då kan man inte förlora combat-striden längre. Tills det blir natt. Mm-hmm. Men ju en fate vore fast bra. Okej. Okay. Har du varit superstan, Jimmy, eller är det därför du kryper fram? Det är. What? Ja, ah, just det. What? That is so cheating! Ja, yeah, problemet är väl det att jag tror att jag tappar mina items flera gånger. Ja, just det. Jag... Om du blir god, ja. Men may have, ja. Ja, precis. Oh, no good. Oh, neutral kan jag bli alltså. Ja, neutral är en fördel, för då kan du använda både goda och onda items. Mm. Ja, men det finns också bara neutrala items också för mig. Det är något nytt omslag. Ja, det finns ju saker som är only evil också. Bara onda, bara goda. Jo, de också. Men de är så sällsynta som man ser. Fan, bara för skojska tillfället. Byta till god bara för att jävlas. Sen går ut och in genom shoppen. Look, I'm neutral. I'm not evil anymore. At least I'll remove a Reaper or the big bad wolf. Okay. Reaper needs to go somewhere. Meh. Nah. Oh, snubbel! What? Oh, you bastard. Hax! Well, då går jag upp och tittar på nyheterna under tiden. Ja, typ liksom. Gå och laga en ny kopp kaffe. You bastard. Det är coolt att man kan få som warhorse istället. Ja, den är ju rätt mäktig. Nice. Ja, den lägger till ens startcraft på ens styrka i strid, men förlorar man så blir man omer. Nice. Hårdå. Jag vill säga craft är väl lite mer permanent än warhorse man kan tappa. Jag är en fate. Ja, just det, får rulla ripen då. Ja, just det. Nej, glömde jag.
What? What is this shit? Aha, det är därför ni inte kunde välja mig. Det var väl att kasta den på henne däremot, för då kommer hon att avbryta din turn genom att behöva dra två spells. Visst inte så att Jimmy hade spells? Inte så jättebra. Nej, nej, just det. Jimmy hade inga spells. Det var han sig själv om en vira han kunde välja. Mm-hmm. Nej, det var bättre än de jag hade. Så det är okej, thanks. Boost. Ja. Nice. Ja, ja, det är så. Det funkar. Vargen kan inte gå till en när det är dag, nej. Nej, just det. Nej, just det. Han går inte måste gå över mig. Han går till, kan gå till mig, men det får han inte. Ska du inte joina oss, Varen? Follow the pack, liksom. A toad? Oh, so good. Nästan sen att det inte var andra kort här innan. Ja, det rullade. Ja, det hade varit. Jag kände mig skeptisk, var därför jag valde den andra. Och tror jag kände rätt. Det var ett bra val, tror jag. Det var också ompet. Ja, Stompy. Jaså? Ja. Det var inte helt fel. Äg. Den skulle jag gärna vilja ha. Då skulle jag kunna stompa bort den förbenade vampyrprinsen. Oh. Eller hur? Jag har råd med en till. 2+1 per pet jag har. Japp. Luna. Åh, oh, nej. Ja, det känns så. Ooh, problemet är att jag har ingen fate. Men, precis. No. Men, unfor move a reaper no werewolf. Me. Det är inget kul det där när det inte är natt, liksom. Nej, jag har inga fördelar heller just nu. Under natten så får jag +2 i alla stats. Mm-hmm. What? Ja, för att det var röd, men jag, landar jag på en annan spelare så måste jag ju slåss. Ja, just det. Yeah, why not? Oops. Ja, jag säger det craft, så. Men den kan vara farlig, den där. Om den rullar under sin egen kraft får den rulla en till tärning och lägga på. Japp. Hur mycket extra kraft får den? 4. Det räcker väl inte. Oh, nära. Nej, det var precis. Tror din katt vill något? Ja, jag tar det. Ooh. Well then. What? Okay. Rent skill. Oh, yeah, right. Och nu käkar vi draken också. Nam nam. Oh my god. Det
Det var ju nästan som vårt schackspel. Fast inte riktigt. Typ. Mm. Wow, jag kan gå till ett ställe. Vad är det för någonting där? Nej, jag ser det där. Säljer followers. Nej. Gnomens tid är ute. Eller så stampar du bort den. Kan jag göra det hur mycket jag vill, eller är det sådär bara en gång? Ja, det är, så länge du har det petet så kan du stompa hur många kort du vill, så länge jag landar. Jag vill inte ha kortet där. Stompa! Så får du dra ett kort. Market. Ja, just det. Den här är kul. And you are from in jail. Ja. Men rullar du 4-6 är du säker? Do I have to? Eller nej, du behöver inte tro. Jo. Nej, cancel kan du välja. Ja, oh, just det, längst ner finns det cancel nu. Jag kan inte dra en random utbot. Jag är inte här med någon av dem. Jag tror att ingen påminner Marvyra om att hon hade jailern. För att kunna undvika, ja det är ju vad heter get out of jail card. Mm. Ja just det, jag glömde. Mwah. Jag hade hjälpt dig om det hade varit efter midnatt, men tyvärr. Nej, det är inte sådana grejer jag borde kunna. Det är så sköna ljud. Ja, faktiskt. Han blev kväll också. Typiskt. Hatar när det blir... Då försvann ju våran skydds... Då fick jag min boost. Asså. Ja, just det. Kronan är ljus. Varsågod. Jag inte märkt. Mm-hmm. Nej, så han är kvar där. Ja, just det. Han får rulla. Jag får inte rulla. Så. Save me! Yes! Sun shield, which is worthless. Oh, jävla tur då. Lolli. Glöm alltid bort den jävla trappen här. Bullshit, ja. Så. Nu gjorde jag det. Är det här permanent, eller? It's so cast on yourself at the start of your turn game on craft. Är det permanent? Ja, det är permanent. Ja, det är permanent. Give me. Jag gjorde misstag när jag kastade den där spellen på dig. Ja, precis. Ah, nu försvann buffen. Just det, Jimmy. Tack för att du påminner oss. Det tror jag att skölden funkar bra. Tack, Don. Nej, din sun shield. Som jag knyckte. Nu tycker jag sluta titta på deras spells. Det brukar jag ibland ta på oss då. Nej, jag gillar mina spets. No! Tänk på Dan! Tänk på Dan! Ey! Vi har inga roliga grejer ju. Fan. Nej, Dan är den som har roliga grejer. Nej, han är inte heller något roligt. Han har ju mycket grejer som helst ju. Ska du säga? Nej, för sig. Ja, vad snor du nu då? Shit, vad är du? Ja just, du är ju fan utslag.
Han kommer just nu få tappa sin... Tappa staven. Nej, vad ska... Ja, det är bara vandra tillbaka fram och tillbaka dagen över den där. Det är två turns så får du tillbaka den så småningom. Då får jag dra en tills bara. Ja, du får ju dra tills du alltid ska ha två. Japp. Åh! Det är en av fördelarna med den här gubben och det är därför du kan typ köra, känna en förbögenhet på att springa runt i stan och sälja dina spells. Ja, mm. Typ. Nu har du en stör faktiskt. Jävla fusk. Åh! Nej, just det. Det funkar bra, jag har nog pengar i och för sig. Det där är värsta så här piratkortet. Väldigt bra ihop med pilbåge. Mm. Ja. Jag ska se, vad var det Dan var? Han är där borta, troppar han sin stav. Då har jag ju långt att gå. Ja, och det är en jävla varulv som sitter och vaktar där utanför, det tycker jag inte om. Okej, det är natt och jag går in i staden. Okej, var det nu som kommer anfalla med ett hus, eller? Nej, oh, nu blir det dag. Tur. Tur är han, så okej. May only move one space per turn. Oh, wow! Oh, nice, dude. Party time, men det blir dag. Ja. Så nu är det bara en varum. Mm. Ja, men du är inte varum heller nu. Nej, jag sa ju det. Nu blev det bara en vård. Ja, okej. Ja, jo. Vänta, så blir det. Så tänker jag bara, sitta orolig över att det finns en vård utanför stan. Det finns två. Jag står också där. Ja, men du får minst inte stanna på mig. Nej, i och för sig inte. Det är plus att du ska försöka besegra mig med dina fyra styrka. Ja. Men där fick vi inte bara gå en gång, va? Nej, det är Dan är utanför stan. Ja, just det. Han är uppe i bergen och leker. Uff. Rock också. Mm. Det bästa är, förlorar du så blir du tillbaka skickad där du kommer ifrån. Ni vet väl bara enligt legenden vad rocks ska heta för någonting? Nej, jag kommer inte ihåg. Elefanter. Åh, rip. Nej, men det kan, nice. Nej. Ja, reroll! Han lagt upp sånt. Yeah. Elefanter. Småfåglar, du vet. Mm-mm. Jaha, nu blir det natt igen. Nice. Hopp! Och så rullar jag en etta också. Yeah, jag är neutral igen. Vi börjar med varulven då. Ruh-oh! Hey. Är det någonting mellan dig eller mig? I do not like you people. I don't have any fate. Du! LOL! Ja. Kan det rerolla? I got three fate again! Ja, har jag sån tur också? Och Dawn Reaper då. Jag ser inte förvånad om jag får en etta nu. Nej, du fick en femma, du får välja en ny person. LOL! Nej! Jag visste det! Åh, jävlar! Nu kommer jag få ett. Kommer jag en femma? LOL! Nej, en sexa. Nej! What? Åh, oh, tack! It's so nice of you! I feel your pain. Really, I do. Du borde berätta bättre, det är en fe.